Välkommen tillbaka Gamers to mig, Smutsen, där vi väntar på våra ankylosaurusar bli kläckta så att vi kan börja få upp våran guest rating lite till. Men det är kul att ni hänger här med mig när jag spelar det här spelet. Toyshoppen går bra. Baren, ja, det är några som underhåller sig där. Det finns inte så mycket att göra egentligen mer än att vänta för stunden. Jag trodde att det här skulle bli populärt. Det går ju liksom gäster hit. De kanske bara kollar på, försöker ta en genväg över här. Men den är öppnad alltså. Okej. Vi Jurassic Nom då. Vi får sänka ner den här lite. Ah, kolla, det var lite för dyrt. Två gäster. Två, där är det. Sånt där gillar jag. Åh, var den klar? Var den klar? Ja, ah, ta bort. Release him. Release them. Så, den fick vi den. Carnivore. Got fossils. Och det vi ska göra däremot är att requesta ett nytt contract. Request in progress, okej. Okay. Oh, varför tycker jag utanför skärmen för? Blupp, du pluppade upp någonting. Troligtvis så kommer någon incoming transmission, vilket gör att jag... That's blir... a job well done. Transmission incoming, får vi hans quest nu. Yes, security. Dr. Wu has more for us to do regarding the animals. It's gonna get done one way or the other. And I'd prefer if you were part of it. Okay. Incubate, release and close. Tyrannosaurus Rex. With tooth hardness mod. Ceratosaurus with aggressive instinct mod. Metrica contosaurus with increased bone density mod. Incubate and house the required genetic modified dinosaurs. The mission will fail if any mission required dinosaur is killed. No, cancel. Not right now. Vi får ta dig sen. Vi ska ha 1000 gäster först. Jag antar att man bara kunde göra ett sån där mission åt gången då. Faso. Det känns ju dumt att skicka ut allt för mycket uppdrag nu när vi... Okej, det är ju lite knepigt, det kostar. Vi kostar ju massa. Men vi behöver ju, i den här så ska vi ta bort den. Remove den. För det känns som att vi ska ha en hatchet capacity. Och frågan är om vi kan ha alla tre här samtidigt eller om det kommer någon uppföljning på det där. För jag tror att även om vi flyger upp en T-Rex hit... Så blir det problem, för de vill vara själva. Nu går där, hörde ni hur han trivs? Har vi inte 1000 gäster än? Är det 98 eller något sånt där? 96. Skit. 4 gäster ifrån och klarar det. Hallå, tåg! Anländ! Ta en chokladbit så länge. Nej! Går det? Ska vi komma? Kul hade varit om några hade stått och tittat ut där. King of the world! Vad sånt. Okej. Men vet du om, jag har ju fått en hint över hur framtiden kommer att se ut. Här är skönt. Två gäster. Jag tar det här. Godklarbit. Au! Så. Alla mår bra. Jag gillar när det är så här lugnt och stilla. Man bara ser hur pengarna tickar in. Då är det här. This contract looks important and worthy of consideration. Nah, vi declinar dig. Just för stunden. Kommer ett tåg nu då, eller? Yes! Är det här tåget som gör att vi kommer över 1000 besökare? Kolla lite snabbt hur många vi har. Vi har 96, ja. Di. Kolla nu när de kommer här. Visitor Dausendo. Hallå? No! No! Fan också. Jag såg att tåget kom, men det verkar inte vara några
Det kom tomhänt. Ja. Ja. Hur är det här? De är utsläppta. Ja, ad task. Ska vi se här. Oj. Setting additional task. Setting additional task. De ska byta inhägnad. De ska bo i det här confinement här uppe. Men hur ser det ut i övrigt då? Ni är social. Ja, ni verkar inte ha så mycket problem med varandra. Hur population tänker jag på? Du kan tänka dig några till egentligen. Du har inte heller så mycket. Kan man säga vara samma art? Ja, du börjar tycka att det är lite trångt, okej. Okay. Du ska ju klara något mer. Du ska ju kunna klara många till. Men ni är ju bara piss, så det är skiter vi. Skit också att det är fyra gäster som... Jag gillar inte sånt där. I don't like it. Not good. Not good. Toan. Ja, det går bra ändå. Är de sänkta nu? Kan vi hämta ACU-helikoptern här nu? Transport teams. De har inte sänkt någon ännu. Yes. Ah, försöker springa, försöker fly. We're doing the improbable and you're doing the impossible. Thanks. You're welcome. You're welcome. Okej, total guest count. Frågan är om man går hit, scenery, och bara placerar ut ett träd, om det på något sätt gör att man blir populärare. För det här är ju, scenerin är ju extremt begränsad. Fantastiskt träd. Känns det nästan lite löjligt att hålla på och bygga såna här saker. Commencing asset transit. För man kan liksom, varför kan jag inte bygga den här? Obstructed, av vad? Av vad? Ser, bara det går inte att placera ut någonting någonstans. Det är helt katt. Så, fick vi lite scener då? Och, min röst låter konstigt. Okej, attraction är. Ska vi bygga något mer gräsligt här? Incubate dinosaur. Någon dinosaur vi inte har. Ankylus. Det var den här, papp. Majasaur. Fan, den ser så jävla... Var det den som började ha så många också? Jag vet inte. Vi kör en... Noden då. Vi tar Node. Node. Nodosaurus. Det lät som strömmen gick. Okej, gäster. Varför försvann ni en massa då? Asset delivery confirmed. Grymt. I synk. Ta en chokladbit till medan vi väntar på glädjen här. Ser ni poppel? Oh, just det, vi har ingen mat här. Såg ni hur duktig jag var? 25 minuter bara, poff. Vilket betyder att ja, de där, förr eller senare kommer de att byta samtidigt.
Vilket gör att då behöver man inte skicka ut den här rangen och byta så ofta. Här var det 18 minuter här då. 25 minuter. Ser den om ni behöver ta så mycket mat. Ni är bortskämda. Nu är vi sådär nära igen. Har vi 94 nu eller? Nej, 96. Come on! Okej. Okay. Jag gillar ratingen här. Great safety, great capacity, great satisfaction. 16 dinosaur, okay, variety, great welfare. Då ser vi här att nu om vi dunkar ut för en ny art till, då är vi 8-8. Då är vi första målet avklarat här. Men då, vi, gör vi den där, då får vi även ut högre dinosaur rating, 2 stycken. De var ju över 40, så att det är 800. Ja, en liten bit kvar här innan vi, de är riktigt nöjda där. Men vi ska ha tillbaka 4 gäster. Såg att vi hade fått dinosaurier, bones. Så, bra. We've got a new offer here that you should. Jag declinar dig, för det är inte dig vi ska ha fokus på nu. Såg att det var någon annan dinosaurie på 50%. Är ni klara där? Empty. Shit. Kom igen gäster. Jag vet att ni vill. Le saving. Han står där. Undrar om han tar bort den där rutan. Fundera på, han står här och bara. Hallå kompis! Vill du vara min vän? Skulle vara fräckt om han bajsade precis när jag tittade in här. Ja. Ja, så moget var det. Okej! Okay. Alltså, det här spelet består av väldigt mycket vänta ibland. Som nu är. Jag väntar på det här. Mr. Hammond Creation Lab 3. Det är kul att det heter 3 eftersom här har vi ju ett. Vad har vi två då? Vi har inte två. Två is gone missing. Aj, kräcktes i nacken har gjort sådär. Aj. Vi har 3 extra power. Jag vill inte bygga en liksom nuclear. När de är ute. Fas, och du, det var en. Are my ears deceiving me or is Isaac embracing chaos? Now this. This could be interesting. Every show needs a star. And ours is definitely a diva. So that T-Rex I mentioned earlier. Incubator released the Hammond Tyrannosaurus Rex. Rating 300. Definitely born. Oh, and make sure our guests get a front row seat to the show. Obviously. A T-Rex will always draw attention. But I shouldn't have to remind you how dangerous they can be. The world has never seen a more alpha predator. Active. You've created a Nodosaurus. The name means knobbed lizard. It's a tough dinosaur. I guess you would be too with that name. Tooth hardness mod ska vi ha på dinosaurien. T-Rexen. Incubate. Tyrannosaurus rex. Över 300 i genmod. 240. Blablabla. Ska vi kolla bara att tooth hardness fanns inte där. 284. Okej. Okay. Då ser jag 3,2. Tooth hardness mod. Nej. Då hade vi 3,11. Tooth hardness. Thank you.
Alltså ser ni, vi har 39% viability på den här. Alltså det sjuka är att göra den här kostar, ja, ändå, det är ändå 79%, 4,2 miljoner. Så att vi håller tummarna då. Bow, add task. Ni står här bara, vart är vårt vatten? Request acknowledged. Task received. Confirmed. Så. Ja, då väntar vi lite till då. Jag älskar spel och vi väntar bara. Oh. Det är ju möjlighet att äta choklad. Choklad. Ja, då har vi gjort det. Kom nu, helikopter. Och det här lär ju ta, det tar ju en stund. Bara du inte dör, då är jag glad. Jag, annars har jag slängt 4 miljoner på det. Visst att jag känner bra i timmen, men kanske inte så bra. Det är fortfarande bara 2 år uppe. Ja, 42, vad skönt. Jag var lite orolig där en stund att det skulle vara ett failure. Ja, T-Rexen. Det känns som att vi kanske ska sälja den här T-Rexen, för de verkar inte vilja vara 2. Den andra då? Gött! What? No power, we got power. Ranger team, go fix it and reset. Reset the station. No problem. Så. No problem. Okay. Gene, vi kollar på. Oh, nej. Där. Inte iGen. En building. Så. Kostar det typ 300 000, whatever. Genetic research, det är de här vi har kvar. Och sen har vi blåst de pengarna vi hade. Requires power, come on, han kanske dör nu, vårt ägg. Kommer vår lilla livsfarliga bilist, chaufför. An incoming tropical storm! This may not be the easiest of contracts, but I have a feeling it'll be worth it. Vi declinar den. Varför är det bara, det blir en star bara för stormen här, eller? Okej, nu tickar den uppåt igen, 30% snart. Och så flyttar ni upp dit. Incubate and release at the Hammond Creek Lab. Tyrannosaurus Rex over rating of 300. Jaha, jag hade ingen ström. Oh, structure damage. No power. Add task. Och där kommer tromben. Hoppas du inte suger upp massa dinosaurier här nu. Tornadon! Oh, goddammit! Goddammit, du köttätter det där! Oh, jävlar vad det börjar låta mycket mina hörlurar. Skulle du visa. Go to the bar! Okej, add new team. Yes. Team, base, add task. Repair. Ni är ändå där. Den ska vi laga. What? Okej. Okay. Ranger team at base. Drive vehicle. Okej. Drive.
vi kör lite här. Fan. Nej, vänta. Ta den. Add task. Allting verkar helt här. Den lagas. Än så länge har inga dinosaurier rymt, vilket är väldigt gott tecken, eller? Jävla storm, håll käften på dig. Returning to base, add task. Hey, chill, chill! Okej, nu stiger ju den i alla fall, vad bra. Nej, oha! Jag stängde visst bara en! No! We got the power outage! No! Repairing fence. Add task. Acknowledged. Jovol. Den andra bilen då. Vi går dit då. Repairing fence. Du har 93%. We got that T-Rex on the loose. Confirming task. Oh god damn it. Chinkis, chinke vid liten flu. Okej, laga den. Confirming task. Confirming task. Yes. Adding to the list. Request acknowledged. Hade vi inte någon annan bil här någonstans? Gå lättast och inte så. Där. Repair crew reporting in. Fixa dem så vi får ström igen. Ja, men det här känns ju lovande nå igen nu. Immune response. Känns bra. Skönt att höra. Population, inte så mycket mer här, nej. Bra. Och jag tror... Ni har ingen power igen, därför står det still på 76%. Jag skulle vilja ut den där. Ja, vi hinner vinner. Ja, kanske inte riktigt just nu. Jag ska ju laga stängslet här först. Ja, väldigt vad det tog att åka hit till den där. Okej, nu har vi power igen. Bra. Understood. Confirmed. No problem. Så ja. Bättre att laga ett stängsel ordentligt. Nemas problemas. Nu är jag snart ute. Nu är kruxet här. Är att den här måste ju vara i liv. Precis som de andra två. Och ska vi då dunka iväg den här T-Rexen? När den är färdig. Och är där. Då säljer vi den. För du är inte lika populär, vet du det? Just så. Han måste vara trött om man somnar sådär. Säg, får man bedömning i rövan. Yes! Lovely!
Add task. Acknowledged. Acknowledged, ja. Ja, vi har dig. On route to collect the asset. 500,000 för någonting som kostar 2. We need to get our T-Rex front and center. Maximum guest exposure. While maintaining safety protocols, of course. Yeah, I mean, keep everyone safe, but don't overdo it. The protocols are guidelines, right? First and foremost, let's give our guests the show they've come to see. The ultimate T-Rex encounter. The roar of the crowd. The roar of our star performer. Think of the possibilities. Transport och sälja unconscious dinosaurs and remove the dead dinosaurs. Det säljer vi honom. Jag förstår om du är lite upprörd också. Jag väntar. Ah, come on! Orkar jag tycka utanför igen? Puff! Väldigt vad det blinkar här ibland. Vad händer? Varför får jag ta upp spelet igen? Jag hör helikoptern. Och nu kanske nog allting här. Försöker tabba till Jurassic World. Oh yeah. Men varför direkt jag försöker spela spelet så bara tabbas det bort? Come on now. Come on. Ska vi se. Now this contract is something special, and I know just the person for the job. Can you guess who I'm thinking about? Me. Oh, vad händer nu? Ah, man kan se. Då kommer man in här på en gång. Den är ju active. Maintain safety protocol. Det är, vi är nästan där. Sen ska vi aktivera den här och börja göra små uppdrag åt henne. Men då har vi liksom redan gjort en färdig. Du ser, den är pausad här nu. Okej. Okay. Herbivore fossil. Först ska vi bara extrakta de här. Så ska vi skicka ut. Sådär. Asset in transit. Asset in transit. För du lär ju trivas mycket bättre här uppe. Ska vi bara ta en liten quick koll på vårt Ranger team att vi har allting redo så här. Ja, ingen skiftnycklar någonstans. Bara fylla lite mat. Trevligt, trevligt. Trevligt, säger jag. Trevligt, kolla klockan. Det är snart dags. Vi ska se till att det här safety protocol är klart. Sen rundar vi av det här så att skön musik, så här lugnt och härligt. Nu borde den här snart bli klar, tycker jag. Disease! Danger, danger, add task. Där. Och de här jävla små Newman dödare kryttorna. Adding task. Adding task. Potentiellt så blir det bara två. Eftersom de är bara två i det här hänget. Nu. Släpp ner honom så att den här får börja ticka nu. Bah! Eller? Ja, så skönt. Skönt! Ja, fräs åt den här flygande saken. Undrar om den här är god.
really great job on that contract. Thank you. Här kommer vi. Eller vi, jag är ju... Här kommer bilen. Shoot him in the head, right between the eyes. Shoot him! Shoot him! Shoot him! Shoot it! Shoot... No diseased dinosaurs affected. Fence broken, fence broken, fence broken! Danger, danger, danger! Attack of fucking bice. Supplies inbound. No, not feeder! Wrong! Cancel! Jaha, det var ju skit. Repair crew on route. Om vi skyndar oss, han gick in igen. Yes! Yes! Om du får mat nu, du borde inte vara kinkig. Comfort agitated. Är det för att han äter? Det är därför han inte är... Han är hungrig. Han behöver mer mat! Dinosaur threat! No, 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 no! Repair, repair! Vart är min bil? Han kommer nu! Där! Oh no! God damn it! God damn it! God damn it! Kunde vi inte haft lite tur? Ja. Oh. Adding task. Adding task. Vi kunde ha en 40 sekunder i det där hänget. Alla skit. För jag kan springa hem igen, men det går inte. Ska du bryta dig in nu? Dumma as. Dumma smurf. Sänk han så vi kan lyfta in honom igen. No! Det måste vara den. För jag fick göra, det är ingen repair fence någonstans, verkar det vara. Skjut han då! Asset to be collected. Thank you. View research. Okej, okay. Ska vi dunka de sista två? Ja, dum fråga, nu är det gjort i alla fall. The Star Attraction T-Rex med över en rating på 300... Vad var det förresten? Oj, vad är det nu då? Jag får inte titta på din stats nu. Jag måste vara syrefattig där inne nu igen. Suttit här en stund. Tre minuter. Det finns ju mat framme här. Ät mat! Ett as, så att inte du blir irriterad. Asset delivered. Agitated. Du har vatten. Du bara... Hallå? Det står en get här till dig! Alltså det är inte schysst, förstår det? Ja, det är inte mitt fel att du inte äter och dricker. Hallå? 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 Okej, okay. Det var ju kul. Är det så här det ska gå till eller? Är det så här det ska gå till? Understood. I've received an offer that will definitely help the science division. Vi declinar dig just nu. Kå? Ja!
Ja. Ja. Drick. Ät. Varför är dinosaur frätt? Men, drick, va? Don't you go anywhere. Attending to repair request. God damn it, okay. Adding to the list. Ja, men nu kan han inte springa in igen. Ja. Nej, jag bara... Är det så högt som 4 meter? Ja, tydligen. Kanske är rätt dimension på den där. Han är ganska nära ändå, så han blir ju sänkt ganska fort. Vilket är skönt ändå, men... Det jag ska göra nu, när jag lyfter upp honom, han är törstig och hungrig. Potentiellt så kommer han dö. Men jag tänkte att jag skulle lägga han här uppe i precis ovan kant av vattnet. Heading to collect the asset. Så då borde han förstå att han ska passa på att dricka lite. För han får ju inte dö. Det är liksom det som är grejen. De får ju inte dö om jag ska lyckas med det andra uppdraget. För då ska vi... Keratosaurus vid Aggressive Instinct mod. Keratosaurus. Vad är det för en art då? Keratosaurus. F. Ceratosaurus kanske man ska säga. Du ska ha en aggressiv node. Nej. Där kom den aggressive instinct. Och sen ska vi kolla vad var nästa här då. Metricanthosaurus increased bone density. Mimikratosaurus. Genify. Vi ska... Jag hade för mig att den är längre ner här. Har vi inga pengar kvar, va? Jo, vi är gjorda av pengar. Nu ska vi se, hur mår du då? Försöker du rymma igen? Okej, okay. Jag tror han är agitated bara för det här uppdraget. För nu har han fått vatten. Han har det grönt på allting, borta från comfort då. Och det här är ju uppgjort, det känns ju som att det är uppgjort att han ska... Repair request acknowledged. Acknowledged, yes. Det är 20 sekunder kvar, han kommer säkert hinna bryta ut en gång till. Knew it. 15, 14, 13, paus. Det här sista som skulle ta någon enstaka typ 3 minuter har tagit 13 minuter. Det är för jävligt, säger jag bara. Ät! Får vi se när han tar någon här.
Han gjorde en snabb stopp. Han kanske inte är så hungrig då. Tranquilized. Okay. En route to pick up the asset. Everything looks good. Everything looks good. Yes. Och de två håller vi på att göra. Bra, ska vi få de där 13 sekunderna så vi kan the star attraction att vi blir klar med det här första mission. Sen är vi ju nästan klar med den andra. Känns bra det här. Skulle bara vilja ha en speed 2 i det här spelet. Vissa saker tar lite för lång tid som nu. Jag tror 44 profit per minute. Det är inte illa det. Med tanke på hur lite besöker jag. The transportation is on the way. Let's not argue over the small stuff. Looking at the big picture, this is a solid contract. Om vi åker ner lite där så tänkte jag då kan vi liksom bara göra den också. Each new discovery furthers our understanding. It's valuable work. Take it. Take it! I will take it. Men det är 13 sekunder sen är den färdig. Och om inte de här två kan dela utrymme, de som ligger här inne håller på Klex, så kanske vi skickar någon till den bara för att den första när Mekko när Ceratosaurus. För nu kommer vi klara 13 sekunder här. Yes. Asset has been transported. 12 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 7. A dinosaur has been successfully raised to maturity and it's ready to be... Jag tar till release. Nu då! Yes! En Kentrosaurus. Yeah, that's how we do it in the entertainment division. Sure, the scientists can bring them back from the brink, but we put them in front of the world. Heck of a job. Heck of a job. Oh, I understand the appeal of featuring the T-Rex. I mean, I get it. Really. But if that show of yours ever goes pear-shaped, well, you know what can happen. Any doubt? Ask your friend Dr. Malcolm. Good to have you on this one. We've been tasked with incubating, hatching, and housing modified new stock. Mår det bättre nu? Ja, det jag försöker hitta är vilka... Vi har 349, det är bra. More details. Tooth harness mod. Jag är helt hundra på. Okej, okay, då vi ska bara gå in och kolla här. Där. Här. Incubate dinosaur, T-Rex rock, så Too Farness 4.0. Too Farness 1. No power. No power! No power! Task received. Yes! Jag rundar av det här nu. Tydligen så måste vi göra en till T-Rex. Jag hoppas att de här funkar är godkända då. Att släppa ut att de blir eftersom de är ändå release. En close. Ja, vi får se nästa avsnitt. Tack för att ni tittade på mig, Smutsen. Subscriba gärna, likea videon och kommentera. Och kom till Discord eller något sånt där. Game on!